Ett. Två. Kör. Då gick det bättre i det andra försöket. Raffus Koling nummer ett var ensam på start och tar såklart hand om ledningen. Snabbast från första tilläggsfållan, fyra Elis Surprise. Direkt upp och känner på ledaren. Med bakom två Soriaro One, fem Boom Boom Becker. Så ville Sofia Fridén köra i tät med ett Raffus Koling, Jimmy Jonsson ner i rygg, galopp. Nu för två Soliado One. På väg fram utvändigt om ledaren då fem Boom Boom Becker. En bit längre ner sju Charmant. 500 meter 18,3. Så är det lite körning. Jimmy H. vill till tät med fem Boom Boom Becker. Diskvalificerades nummer två Soliado One med Olivi. I tät nu med 1400 meter till mål någonting. Fem Boom Boom Becker följs av ett Raffus Koling. En bit längre ner fyra Elis Surprise. Snett utvändigt om den då sju Charmant. Liten lucka sen till 12 Dream Girl meras 13 Secret of Joy. På väg upp för passering 1000 meter kommer dit på 16,4. Andra 500-ringen ska vi säga betydligt raskare på gång nu via tredje. Nummer 11 Mr. Matches för Emilia Leo. Med där bakom också 8 Bourbon UNG. Trea i andra spår 6 Channel West Coast. 11 Mr. Matches har gått runt om och är nu snett. Utvändigt om ledande fem Boom Boom Becker. Fortsatt med rygg på ledaren ett Raffus Koling. Har det lite jobbigt nu sju Charmant. Ingen lucka för fyra Elis Surprise som är trea på innern. Det galopp för åtta Bourbon UNG. Nu pressar 11 Mr. Matches rejält på ledaren. Mindre än 500 meter till mål. Då övertar 11 Mr. Matches. Väntar på luckan, gör fortfarande fyra ska jag säga, Elis Surprise. På gång nu via spåren, 6 Channel West Coast. Snabbt uppe som tvåa för Victor Kylin Blom. Men hon har än så länge ganska betryggande ledning, Emilia Leo med 11 Mr. Matches. Närmar sig något, gör 6 Channel West Coast, men det kommer inte att gå. Segern till 11, Mr. Matches, Emilia Leo. Ja, då finns det en viss anknytning till Kylin Blom då, men det är samman till Oscar Kylin Blom, Emilia Leo. Årets 37:e årsseger. Eller har du vunnit någon på vägen sen vi har tryckt på jammet? Ja, jag tror det är 38. Ja, fantastiskt. Det är som en dröm. Ja, det är kul. Det var en jättefin häst. Ja, det var då att gå på redan 1200 kvar. Ja, Pilsen sa att det var bara att köra. Jag tyckte jag kom bra på det från start, men efter 500 meter var jag inte så bra på det ändå. Så det var bara att börja tåga framåt och han var rejäl och vann enkelt. Kändes det som att du hade grepp på ledande häst redan 600 kvar? Ja, nästan lite tidigare än vad jag hade velat. Jag visste inte hur han uppträdde när han fick vara ensam för länge, men jag ville köra med den så jag hade farten uppe också. Känns det som att du har fått ett fantastiskt självförtroende under året också när det går så bra? Ja, det är klart att det är bättre när det går bra. Så är det, men när man får köra såna här hästar så det är mycket enklare då. Stort grattis. Tack så mycket. Och naturligtvis till Tal Spilsrum också.